I vissa fall kan du vara behörig att ändra namnet på en grupp. Det är läraren som ställer in den behörigheten och det är inte alls säkert att du har den. Men om du har den så gör du så här. Se till så att du är inne i gruppen och det ser du enklast genom att gruppens nuvarande namn står i ovankanten och kanske också för att menyn inte ser ut riktigt som en vanlig kursmeny. Och i så fall så klickar du på länken startsida. Och om du har knappen ändra grupp så har du behörigheten. Då klickar du på den och så kan du skriva ett nytt namn och spara.